Ja, hej. Jag jobbar på Länsstyrelsen i Stockholm och jag jobbar med tillsynsfrågor både när det gäller alkohol och tobak. Och det innebär inte att jag i första hand är så mycket ute i tobaksaffärer, utan jag tillsynar kommunerna i första hand. Men försöker hålla mig lite uppdaterad på vad som finns i tobaksaffärer. Och tänkte försöka prata om det. Men egentligen så kan man ju säga att vad som säljs där i säljs tobak, så är det ju mjölk och godis och tidningar och dagligvaror överhuvudtaget. Men jag kommer väl gå in lite närmare på ja, de små tobaksaffärerna. Nu ska vi se om... Nu har jag problem med den här också, att den inte vill byta sig. Nej. Ja, jag får ta den. Okej. Ja, och jag tycker det är viktigt att när man jobbar med tillsyn av tobak att man ska veta vad det är man jobbar med. Och, för man kan inte tillsyna saker som man inte känner till någonting om. Och jag tror alla vi vet cigaretter. Det är väl Marlboro, Camel och Prince som är de största märkena. Ja, Marlboro, Philip Morris International, Camel, Japan Tobacco International och Prince, British American Tobacco. Alltså det låter ju som väldigt svenska bolag, men det är ju deras svenska avdelningar som jobbar med dem. Och så har vi Swedish Match med snus. Men ja. Och då tänker man sig om vi ska ge en lite till Stefan som ska prata om kontrollköp. Man kan inte skicka in en ungdom och säga att kan jag få ett paket Marlboro tack? Då avslöjar man sig direkt. Man vet ingenting. Här kommer ett litet axplock utav de cigarettpaketen som fanns under ett kort tag i somras. Marlboro har ungefär 13 olika paket ute samtidigt och lika många har Prince. Camel kanske bara har ett tiotal. Och ni ser att man leker lite med paketen. Det populäraste just nu är paket där man kan klicka på filtret. Och när man klickar på filtret så kommer en ny smak. Och ofta är det någon mentolsmak. Men det kan också vara ja, till exempel smak av vattenpipa, lite fruktigt eller annat. Och, jag var inne i en tobaksaffär igår och tog några kort av lite tobaksprodukter. Jag har inte alla de paketen själv. Och då frågade han varför. Och sen fick jag med mig lite reklammaterial från butiken och jag tog gladligen emot det för det var lite mer reklam, mindre reklam i butiken. Och då var det Camels ny klicka fram fyra olika smaker i. Alltså. Så att de är värst. Först var det en smak och sen var det två. Man ser Marlboro, en klick och sen Ice Blast, två klick. Och så skojar man lite och skriver Marlboro. Det är ett ja, marknadsföringstrix. Och sen så har man en liten Midsummer 2014. Det är ett paket som såldes kanske under en månad. Så det är väldigt snabba växlingar. Och Prince var lite sommarpaket med Visby, Möja, Sandhamn med mera. Och jag tror att det är ett paket som inte skulle är tillåtet enligt svensk lagstiftning egentligen. Att marknadsföra på så sätt. Men man hinner ju inte med. De som fortfarande har tillsyn över paketen så är det Konsumentverket. Men det har kommit en utredning som säger att Folkhälsomyndigheten kanske ska ta över det. Och man gör också kundanpassade paket. Vi som sopsorterar och äter ekologiskt, vi röker Lucky Strike i lite naturliga paket och som är additive free tobacco naturligtvis. Är jag lite hårdrockare, lite tuffare, kanske jag tar Black Devil, svarta cigaretter. Är jag en vän, liten flicka så köper jag ett läppstiftspaket eller Vogue. Som tunna cigaretter är det i dem. Det är 20 cigaretter i dem fast man inte kan tro det är de små paketen. Det är ingen man som skulle köpa de cigaretterna. Röstar jag vänster ut så kanske jag köper Che. Det finns väl ingen moderat som skulle vilja ha ett sånt paket i sin ficka. Och här har vi shisha-smaken på Camel. Det vill säga, gillar jag att röka vattenpipa så kanske jag röker de Camel. Så det är mycket kundanpassat. Och är jag lite tuff, då finns det
både cigarrer, cigariller och snus för mig också. Och Al Capone, han är ju lite gangsta. Och ja, jag tycker cigariller just, det är någonting som är coming. Jag ser rätt många som röker cigariller. Förut var det gamla gubbar som rökte cigariller. Nu ser jag unga grabbar röka cigariller. Och cigarrer också. Och naturligtvis finns det lite produktanpassat för barnen också. Både snusliknande och cigarettliknande. Och man tycker ju att Philip Morris skulle ta och protestera mot de här vet, det är deras kännetecken. Och det har till och med kommit såna här cigarettpaket för barn med sotade lungor på. Så att ha hemska varningsbilder avskräcker inte alltid. Och det här blir ju mycket bättre om man får, enligt nya tobaksdirektivet i EU, så ska ju paketen se ut ungefär som de blåa och röda paketen. Och det där är ett paket då som är som de ser ut i Australien, plain pack. Och det blir en jättestor förändring för tobaksbranschen som jobbar snabbt och med nya attraktiva paket och som är kundanpassade till att få det här. Det blir faktiskt, och att de är så aktiva på att lansera nya paket, det är kanske deras sista, tobaksindustrins sista strid. Och kommer man in i små tobaksaffärer och kanske vill köpa billiga cigaretter, så finns det. De ordinarie billigaste cigaretterna nu är nog Pall Malls, kostar 43 spänn. Och det är en förlustaffär att sälja det, men de säljer ju andra dyrare cigaretter. De här cigaretterna är beställda av någon i Sverige som vill sälja på svenska marknader, för de har oftast korrekt svensk varningstext, inte alltid, inte gold där. Men skatten på cigaretter är 37,50 någonting. Så att då ser man att sälja cigaretter för det priset, det kan aldrig gå ihop sig. Men man har fört in dem lagligt i Sverige, haft dem i ett skatteupplag, sålt ut dem, och så har man bara struntat i att bara betala skatten. Och de finns fortfarande i nästan varenda liten tobaksbutik. Och jag kan säga hos handlaren jag var inne igår, så såg jag, hoppsan, vad är det där för paket? Då hade jag fått ett mejl från tullen den 4 september som frågade, har du sett de här paketen ute i handeln? Nej, svarade jag, har inte sett dem ute i handeln. Igår eftermiddag mejlade jag till tullen och sa, nu har jag sett dem i handeln. Så att, det tar kanske en månad från de kommer in med båten till Göteborg tills de är ute i handeln i Stockholm. Och det finns ju ganska en del smuggel, och såna där cigaretter kan man aldrig ha på fronthyllan fram i en butik. De finns gömda någonstans bakom plattor i taket, under i några dolda skåp eller så. Fest heter de, och de ser man ganska mycket hopknycklade på gatan slängda, så att det är rätt många som röker de här festcigaretterna. Och illegala tobakshanteringen har ju också flyttat från affärerna. Och det är ju bra, tror jag, för våra barn och ungdomar i stor utsträckning, för att det är inte så lika lättillgängligt för alla barn och ungdomar i alla fall. Utan man ser via tullen att det kommer in väldigt mycket mer paket. En del smugglas ju vidare till Norge, men en del stannar i landet men säljs på helt andra ställen än i tobaksaffärerna. Men alla vill ju inte gå till tobaksaffärer och köpa tobak. Man vill kanske inte röka eller snusa. Men då gäller det för tobaksbranschen att söka upp folk. Här är en bild. Jag kan säga, citera tobakslagen som säger att marknadsföring av tobak är i princip förbjuden. Men det gäller inte marknadsföring som endast består av att tillhandahålla tobaksvaror för försäljning. När Friends Arena skulle öppnas så ringde de till mig och frågade, är det okej att ha en monter med snus i Friends Arena när de skulle ha Ladies Night? Nej, det är inte okej, sa jag. Men om vi sätter upp en affär, ja, det får ni göra. Så det gjorde de då för kvällen. Och där var båtmässan på Älvsjömässan där man sålde massor med råtobak.
Och där smakar på Stockholm, där man satt upp tre försäljningsceller i Kungsträdgården som de inte anmälde. De första var en lampfirma som anmälde att de skulle ha tobaksförsäljning. Fast det var väl lite bulvanförhållande, men det är helt okej att ha det när det gäller tobak. Och så söker man ju upp unga människor också på festivaler. Vi har varit runt och tittat på lite festivaler i Länsstyrelsen i sommar. Och Lundgrens snus och tobak, det är från Sweden Rock. Och den där som jag tycker är en väldigt bra försäljning av tobak, det är lite plain försäljning. Man ser ingen reklam, man ser att de har en liten dekal där. Jag hade lite svårt att hitta tobaksstället där de sålde tobak också. Och i och för sig på disken fanns det några tobakspaket som man kunde se vad som var till salu. Det var på Summerburst i Stockholm. Så att det kan se olika ut när man säljer tobak. Och man säljer ju inte bara på i affär, utan man säljer väldigt mycket på nätet. Och vi tittade i februari, Moa som här och jag gick igenom nätet och tittade på, googlade och hittade massor med ställen som sålde tobak och som gjorde reklam på, för tobak. Och de hundratal försäljningsställen och lite mer som vi hittade, de är inte, ett fåtal av dem är anmälda till någon kommun att de bedriver försäljning, så de får ingen tillsyn. Och det finns väldigt mycket reklam på nätet som inte tillåter en reklam. Och jag finns på Facebook, och Facebook har missuppfattat mig lite, för jag får varenda dag att jag ska sluta röka. Det är lite irriterande att få reklam för olika läkemedel med mera eller sluta röka. Och e-cigaretter får jag väldigt mycket också att jag ska börja köpa. Och en del narkotikarelaterade produkter. Facebook används av både stora och små handlare för att göra reklam för sig. Här har vi det stora showroomet nere vid Stureplan, Svenskt Snus, som ju är anmäld till Konsumentverket och som väl kommer upp i marknadsdomstolen ändra dagen. De har reklam på Facebook. Det är gratis att ha en sida på Facebook. Och väldigt små, mycket små tobakshandlare och tobaksproducenter har sidor på Facebook. YouTube är en annan kanal eller sajt där det finns väldigt mycket reklam. Och det är ofta demonstration. Hur gör man när man röker vattenpipa och röker snygga rökringar? Och det där är ju ingen tobaksbransch som har lagt upp, utan det där har han lagt upp alldeles själv för han tycker det är kul. Men tobaksbranschen finns med också i de här korta snuttarna. Och så finns det naturligtvis såna här som säljer billiga cigaretter online. Och oftast så finns de ju inte i Sverige, utan de har en sida någon helt annanstans i världen. Så att det är lite svårt att komma åt dem. Men man ser på till exempel de här cigaretter online, cigaretter som de säljer till svenska konsumenter, att det är en del tobaksaffärer tror jag som köper in dem och säljer dem vidare. Och så har vi väldigt mycket råtobak. Och det är både i affärer och på nätet. Jag köpte inte det här paketet, men ett liknande paket i måndags när jag var i en tobaksaffär. Och då köpte jag 300 gram för en hundring. Här är 200 gram. Om 200 gram, om jag skulle betala skatt på det, och moms som också är skatt, och kanske någon tillverkningskostnad, men säg bara moms och skatt, så skulle jag behöva kosta ungefär 500 spänn. Det här paketet. Och det går utmärkt att med en gång stoppa i pipan och det går att rulla cigaretter av det. Och Prillans, de har också snussatser som man bara tillsätter vatten på och så kan man sälja dem direkt. Och här är också en sida med råtobak. Och sen tänkte jag försöka se om jag kommer in på den här länken. Skynda dig på, lilla datorn. Här är en relativt ny firma som finns i Uppsala. Och jag fick ju reda på när de startade, för de började fråga
olika kommuner för att skicka ut reklam till kommuner. Nej, de ville ha från kommunerna liksom adresser till alla tobakshandlare. Ska vi se så vi kommer ner här. Jag är inte van vid den här så här. Jag vill. Öppna dig. Här är en vaporizer. En vaporizer har funnits väldigt länge och den är rätt dyr i och för sig. Det är Snoop Doggy Dogg, rökarnas mästare, som hade designat den. Och den är för vax och torra örter. Och det är väl torra örter utav cannabis sativa bland annat som man ska röka i den. Så att det har funnits en tradition bland de som röker cannabis och annat att använda sig av vaporizers. Och det säljs mycket på nätet. Nu hoppade jag ur där, eller? Kan vi hoppa tillbaks? Så. Men det är inte bara elände. Här var en sida som heter Billig Röker som jag var inne och tittade på. Där står det, kära kunder, på grund av denna ofördelaktiga förändring i EUs förordningar om den individuella import av punktskattepliktiga varor kan vi inte ge dig förnödenheter som inte är hotade beslag av tullen. Hänvisningarna gjorde detta faktum. Vi är tvungna att stoppa transporter because vi inte vill utsätta dig denna ekonomiska förluster och juridiska problem. Vi tackar alla våra kunder för order som har gjort genom åren. Du var bra. Men tyvärr längre ner som jag inte lyckades in så står det att nu ska han satsa och sälja läkemedel istället från Polen. Och digitalvågar står utanför en affär, att de har olika små. Är det för att väga sina kärleksbrev kanske? Och cigarettpapper, långa cigarettpapper. Det är inga tanter som rullar långa i cigaretter och klipper dem i tur för att ha två cigaretter, utan det är bara för att rulla jointar med. Och det säljs. Inte bara varenda liten tobaksaffär, utan det säljs ofta på ICA och Coop också. Och jag tänkte visa, varför tror ni man säljer golfbollar i tobaksaffärer då? Jo, en golfboll kan man, om man är magiker, dela i två. Och så kan man använda den för att mala lite marijuana i, så man får lite lättare att rulla en joint utav det. Och det som är under är blunt wraps. Det är cigarettpapper som är gjort utav tobak. Också bara tillverkade för att rulla jointar med. Det här var en tobaksaffär i den här lilla lådan där. Där så 15 kronor. Där hade han små, vad heter det, rakblad som man har för att hacka lite kokain med. Eller billigare amfetamin. Så den där kopplingen med tobak och knark, den är väldigt tydlig i väldigt många tobaksaffärer. Och det kan göra en ganska orolig. Och det är likadant med e-cigaretter, är kopplingen mellan tobak eller nikotin och andra potenta substanser. Ja, vanlig. Tack för mig.